Hej igen! Idag är det onsdag och ni är välkomna tillbaka till April Fool Racings YouTube-kanal. Idag kom det ett paket. Det var inte skopet, däremot så var det firman som har lite snabbare leveranser än skopleverantören. Så idag kom den här lilla lådan. Det är nya fjädrar och den här höjden har vi på bilen idag. Nu får man räkna med att den inte helt sjunker ihop som man ska i och med att han står på pallbockar, men det, så här står han bra, men får man räkna med att det ska till åtminstone 30-50 kilo till det fram med huv, oljor, vatten och lite annat kraft som ska dit. Så att, jag ska göra ett fjäderbyte idag lite snabbt, bara för att jag kan. Så får vi se hur han blir. Då var stötdämparen på vänster sida uttagen. Jag sparade den där. Fick vara kvar. Den går ju att plocka upp ändå. Man tar ju upp den genom det här hålet. Så, nu ska vi bara försöka ur fjärden. Jag gillar inte de fjäderspännarna. Men vad jaha, hur det här ska gå, det vet jag inte. Den nya fjärden är ju i och för sig mycket grövre, men den är även mycket kortare. Det jag hoppas på är att den vänstra fjärden, den som jag haft förut, som är tunnare och klenare, har ju sjunkit ihop väldigt mycket. Jag hoppas på att den nya gröna ska sjunka ihop lite mindre och att det ska funka. Jag trodde först att det skulle gå att trycka i den där utan att dra på med fjäderspännarna, men det funkar inte, utan jag är tvungen att få dit dem och dra ihop den lite grann. Men som det ser ut idag så kanske jag eventuellt har två stycken sprillans nya provmonterade rallyfjädrar till Volvo 940-740. Det är de enda som är godkända för Volvo Original Cup. De är stämplade för det. Ja, det visar sig, för se. Den svarta fjärden var ju det hela undervarvet och nästa var ju nästan ihop när han stod då. Så att, jag hoppas på att den här gröna då inte ska sjunka lika mycket. Då var första fjärden fixad. Och jag har lyft bilen på bärarmen så han hänger i luften och inte på pallbocken. Och de här fjärrarna ger då efter mycket, mycket mindre än vad de förra gjorde. Det var nästan nedre varvet och hopslaget. Vi får se hur bilen kommer ner. Jag tänkte filma det här med en timelapse, men eftersom jag själv tycker att det är extremt otrevligt att hålla på med såna här starka fjädrar och ett par biltema fjäderspännare och lite orolig varje gång jag håller på med det här, så att fjärden ska dra iväg och slå sönder både mig och bilen, så hoppar jag över det. Det finns väl andra sätt att visa upp elände, olyckor och elände. Nu är den klar i alla fall. Nu är det bara en sida kvar. Då var fjäderbytet klart. Någon som ser någon skillnad? Nej, just det. Den är på centimeter är lika hög som förut, men den är lite stummare. Den fjädrar inte ner i bott, så att hjulet tar inte i. Jag har gungat ner den så mycket jag kan och vrider ratten och det tar inte i. Det finns lite plats över till och med, så att han är nog lite högre. Jag skulle ju ha mätt den innan när han stod med de låga fjädrarna. Men det ser ut att funka. Annars så har man slängt ut 2000 kronor cirka på ingenting. Men det är man ju van med när man håller på med bilar. Det ryker lite stålar. Nåja, jag tror det funkar. Vi får vänta och se tills jag har någon annan här i garaget som kan tynga ner den och titta var vi hamnar. Så, då var vi klart med det där jobbet. Alltid någonting. 3,5 timme. Ingen skillnad. Känns lite
sådär kanske, men jag tror han ska funka bättre. Ja, när fjädrarna var klar så hade jag inte så mycket mer att göra, utan då passade jag på att göra klar den här panelen som ska sitta. Eftersom det är en gatbil så blir det givetvis en stereo. Någon som har blivit över från någon bil vi köpte en gång i tiden. Och vi satt i en bättre som vi redan hade. Men stereo lämnar jag ha om man ska ut och åka. Då har vi donat klart för den här dagen. Imorgon ska jag, om inte skopet dyker upp, så ska jag kontakta leverantören och få fram ett svar. Varför inte grejerna kommer fram? Har han inte skickat fortfarande så får han väl betala tillbaka pengarna. Det är i alla fall en bra bit över 3000 kronor och jag har inte fått några grejer. Han lovade skicka det förra torsdagen. Det skulle komma ner på måndag. Idag är det onsdag kväll och än har det inte kommit något. Så att, ja, det tar vi imorgon. Idag var det nya fjädrar fram. De var ett varv kortare än originalfjädrarna. Bilen står nog i samma höjd, men den är hårdare. Den bottnar inte. Den förra, den gungar ju ner tills man var, så han nästan skrapar i motorbalken i golvet. Så att den här är bra mycket stummare fram nu än vad han var. Så det var väl en liten framgång att det fungerar. Jag har tryckt och greja och min äldsta bror var hit och hälsade på här. Och han tryckte ner så mycket han kunde. Och det går fortfarande att vrida hjulen utan att det tar i som det gjorde förut. Ja, och så gjorde jag ju då klart den här panelen som jag gjorde ordning för mätare och knappar och grejer. Och så letade jag fram en gammal stereo som ska sitta i. Jag har några gamla högtalare också. Några vilda 4-tummar eller någonting sånt där som ska klämma in igen. För att musik lär man ju ha om man ska ut och åka. Så enkelt är det ju. Det är ju en gatbil. Nåja, det får allt för idag. Vi fortsätter imorgon med någonting. Och vad det blir, det får vi se då. Ha det gott. Så hörs vi kanske senare. Och som vanligt, gilla, dela, prenumerera genom att trycka på den lilla rödvita bilen i högra hörnet. Ju fler vi blir, ju närmare vi kommer uppstarten av motorn, kunde jag fått ihop det antal som YouTube kräver för att få sända live, så blir det en livesändning. Har jag det inte så spelar vi in och lägger upp det senare på kvällen när vi är klar med allting. Den ska ju brytas in kam och det ska köras in lite grejer och den ska helst inte gå varm heller. Nåja, det var allt för idag. Tack och hej!